Hi everyone, welcome to Songs Utan Art, me Annika Göran Rodell and my blog about artful leadership for change and conversations in the blue sofa together with my mother Gerd Göran, artist 103 years old. God morgon. God morgon. Nu är vi här igen efter 2 veckors avbrott. Jag har ju haft fullt upp både på jobb och på helger så att det var lite svårt att hinna med. Men nu är vi på språng. Ja, idag vet jag inte, kanske vi ändå får prata om gårdagen. Ja, vad var det? Jo, för då var Lars Lerin här. Ja, vem är Lars Lerin då? Du har känt honom länge. Ja, han kom hit som 20-åring till oss här och han tyckte om vad vi gjorde och hur vi levde här. Och han kom med sin pappa och jag minns bak i bilen var alldeles fullt med kartongbitar som han skulle rita på. Och de brukar ju säga att du har varit en av hans mentorer. Ja. Och för de som inte vet vem Lars är så är det ju Lars som är en av våra mest folkkära konstnärer när det gäller akvarellmåleri. Och han har ju varit med i många olika tv-program, bland annat hans program med lärlingarna. Och nu har han haft också en serie kring drogproblematik och hur man kan hitta tillbaka till livet från det. Ja, han ger alla dessa människor ett ansikte och en person. Ja, det är väldigt fint. Ja, väldigt fint. Så igår satt han uppe i din ateljé och vad gjorde han där? Ja, han har pratat om länge. Jag har ju ställt ut hos Lars på Sandgrund där i Karlstad ett par gånger förut. Och nu... Men han har så gärna velat ställa ut mina akvareller. Ja, för han såg dem. Jag kommer ihåg det när de var här med och spelade in lärlingarnas första avsnitt. Så var han i ateljén och såg några av dina akvareller och har tänkt på att han ville ställa ut dem. Ja. Men jag tror att jag vet, jag var ju med igår. Han blev väldigt förvånad över att du har så många akvareller. Ja, jag har bara målat på och istället för kamera så har jag haft mina färger och kritor och pennor med mig. Ja. Och så därför så har jag lagt på hög och inte tänkt så mycket på det, så att när vi räknar sen så hade han fått 85 bilder med sig. Och det var ju inte alla bilder ändå. Nej, det valde. Nej, men det är från flera olika decennier. Ja, jag tycker det är mitt liv där som tecknar och målar. Det ska verkligen bli jättespännande. Ja, det är väldigt roligt att det här blir av, tycker jag. Och det är första gången du ställer ut de här? Ja, akvarell. Jag har väl haft en och annan akvarell, ja, men aldrig på det här sättet. Nej. Att det verkligen visar akvarellerna i mångfald. Ja. Vi får väl se om vi tror att det blir i februari. Vi får återkomma om det. Ja. Så hur känns det då att Lars kommer och väljer ut och att du ska få ställa ut några igen? Jag har ju alltid haft en sån... Jag var ju på Lars bröllop till exempel och varit med på olika tillfällen med Lars. Att det är en riktigt god vän och vi har en fin relation. Och det är alltid spännande. Och man vet ju med Lars, och man vet ju att han får ju mer och mer omkring sig. Han har ju dessutom 4 barn. Ja, det är full rulle. Så att det är full rulle, för fint att han kan komma ifrån och ta sig hit. Ja, och snart ska han vara med i, Fångarna, jag på att säga. Stjärnorna på slottet. Ja, det var en annan dotter som ringde och berättade att hon hade hört att han skulle. Så det ska vi höra på. Det får vi höra och se på. Ja, som sagt. Men här var det i alla fall fröjd och gamman igår då. Och idag är det första advent. Ja, och i fönstren står adventsstakarna och lyser. Med nya LED-lampor.
Jaha, det vad har du gjort med dem? Nej, men de drar inte lika mycket ström. Nej, ja, det får man tänka på i våra tider. Ja, man får spara så mycket det går. Men det där ljuset behöver vi nog ha nu i den här mörka månaden, tror jag. Ja, det är så härligt tycker jag. Jag är ju ofta uppe och vandrar lite på nätterna. För jag har lite besvärligt med benen så de behöver röra på sig. Och det här lyser i alla fönster, det känns så fint. Då kan man känna sig lite ompysslad. Ja. Men jag tror vi stannar där då. Vi kan väl säga att vi nästa vecka kan prata lite mer om din nya matta och gå tillbaka till den där. Vi har också sagt att vi ska prata om golfströmsmattan. Ja, kanske vi skulle ta en bild på den då? Eller? Jo, men det har jag gjort. Ja. Och vi kan titta på den lite extra då nästa gång. Ja. Men thank you for being with us and we hope to see you next week. Bye. Bye.